Det här är det besjälade handbollsmagasinet Hotell Turist, där vi har gått från turist och Westin i Zagreb till att hamna här vid floden Donau i Budapest. Och vi står som ett pojkband här. Claes har den här lite nonchalanta ställningen, det är bra. Robban är manager. Och Robban är manager, för han dricker kaffe. Johnny Rotten. Ja, hörni, vad ser vi framför oss ikväll? Vi är på en historisk plats och det kanske kan bli ett historiskt en seger, och vi kan vara en final. Det vore roligt. Det vore roligt. Men det som kan stoppa oss är ju då Norge. Och vad är värst? Är det att Solberg spikar igen? Är det Nora Mörk eller är det Löke på linjen? Myten om att man är bra, det vill säga att man alltid har varit så starka i alla de här mästerskapen, och de är naturligtvis duktiga, men mycket av det när man möter sådana är också respekten och att de har vunnit förut. Jag hör Linnea Torsten och säga, ja, de är bra. Jag kommer ihåg när Bengan Boys, de pratade aldrig på det sättet, och det kan vara viktigt att inte sätta dem på en piedestal, för jag tror att det här är den bästa chans vi någonsin kommer att få mot dem. Det tror jag också, att det är en väldigt god chans, och det här möjligheten att få slå lite underläge som de är väldigt bra på att göra. Det är inte så att The Red Machine, den som var tidigare, den finns inte kvar på samma sätt, långt ifrån. Även om Silje Solberg är en väldigt bra målvakt, så är hon ju inte i närheten av Katrin Lunde Harelsen. Nej, om vi tittar rakt igen, och så finns det ju många fler och bättre målvakter, men hon är ändå en 10-12% bättre än våra. Ja, det är ju ett stort problem, såklart. Ja, det är ju inte så många EM-matcher som de svenska damerna har vunnit sedan 2010. Nej. Inte mästerskapsmatcher överhuvudtaget. Det är en lite bättre trend då med Helle Thomsen som tränare. Men för att sätta det i perspektiv, Norge har vunnit 41 av 46 EM-matcher. 41 av 46. Och då är två av de matcher där de har varit helt klara gruppsegrare och strunta i det, som senast mot Ungern. Så det är nog den värsta motståndaren man kan få. Oj. Jo, statistiskt sett så är det såklart. Men sen får man väl gå också på vad de har för lag idag, vad de hade för lag då. Liksom. Svenska landslaget har vunnit massa VM-guld också. Men jag tror inte att här sidan, ja, alltså. Ja, just det. Inte så att alla kommer pinka på sig i Katar om 2 veckor för den sakens skull heller. Men vad är det som talar för att ett konstruktivt och anfallsglatt Sverige ska besegra Norge? En mycket, mycket större bredd än det man haft någon gång förut. Vi är helt beroende till exempel i finalen att det skulle fungera för Linnea Torstensson och försvaret. Men det orkar ju inte riktigt Linnea i den finalen. Men nu har vi spelare som vi kan byta in, och jag tycker att det är mest kompletta lag som Sverige har haft under den tid som jag har sett. Det har funnits lag som har varit likvärdiga på första uppställning, men inte med de som sitter på bänken. Men i den turneringen hade vi ett försvar, va? Som var tvungna att behålla tätt och släppa in under 22-23 mål för att vi skulle vinna matchen. Kan vi ju faktiskt göra betydligt fler mål. Ja, så för mig är det alltid viktigt att man kan vara så här konstruktiv. Det är mycket, mycket svårare att vara konstruktiv än destruktiv. Men det är fortfarande så att det som du tar upp här är ju ofta nyckeln till att kunna vinna. Det är där som Norge får lita på sitt försvar. Men jag har ju svårt att se att de kan få upp samma försvar som de hade på syster Lunde och Marit Frafjord som de haft under många år. Nu är det nya treor som ska in och fightas, och där är väl frågetecknet för Norge. Mm. Ja, jag håller med dig, absolut. Men alltså den största chansen vi har är ju att de är sjuka, norskorna. Jag får väl hålla med Sabine Jakobsen, som hon fick ju lite skit från norskorna och norsk media. Hon sa att jag hoppas att det är fler som är sjuka. Men faktum är att när vi slog Norge, någonting som många gör ett stort nummer av, jag var där 2010 i Lillehammer, då hade de ju magsjuka laget. Så, så alltså, det måste nog till någonting lite extra, att målvakten är ett såll eller att det är någon som är lite snuvig eller något. I det fallet var det faktiskt så att Cissi Grubbström hade ju också sin kanske livsmatch just mot den i gruppspelet. Och kungen var där. Ja, prinsen, för att inte tala om det alltså. Ja, jag tycker prinsen är viktigare än kungen nu. Finalen var ju också, det blev väl 4 eller 5 mål för Norge i den matchen. Men jag minns ett läge där vi hade ett väldigt bra kantläge
långt in i andra halvlek för ledning faktiskt. Ja. Oh ja. Oh ja. Och så blev det blev en kontring och Linnea hade bollen och så låg hon och kravlade på mittplan för hon var helt utmattad. Ja. Och där orkade inte vi. Vi fick ju Viberg också utvisad som hon var ju otroligt bra den turneringen. Vi ska inte förtappa oss här helt i nostalgi, men alltså det faktum att Linnea Torstensson såg så bra ut mot Montenegro. Att hon vaknade till där och blev den där tigen och furien som hon var 2010. Ja. Det talar faktiskt lite för oss. Ja. Hur som helst, det är kul att vara här. Ja, det är vansinnigt kul att vara här. Och det är inget turisthotell vi bor på heller direkt, kan man säga. Nej, men jag tänkte mer på handbollen. Ja, det är du tänker alltid på dig själv. Det är klart. Det är många lag som hade velat vara här men som inte är det. Ja, det är sant. Kort bara, den andra semin då. Blir det Spanien eller Montenegro i final? Ja, Robban, jag hade en diskussion på vägen hit igår i bilen om att det någonstans känns som att det är högre makter som vill att Montenegro ska spela en final. Och jag tycker det har varit väldigt många, eller vi båda två, att det har varit tveksamma domslut i slutet av matcher som någonstans har gett dem fördelar. Som är svårt att inte bli konspiratoriskt när man ser det, tycker jag. Den matchen blir ju inte så kul alltså på det sättet. Man spelar med halvdistansspelare i Spanien som vill gå på genombrott och ge sig in med de här spelarna. Det kommer vara tufft att vara domare då, det är jag övertygad om. För de har ju bara möjligtvis Barbosa som kan skjuta utifrån, men hon tycker också om att gå in och ta kontakt. Tänk dig Aguilar mot några av de där tjejerna där inne. Det kan... Ja, man får vara mentalt förberedd om man är spanjorska. Väldigt, väldigt imponerande i den matchen mot Danmark, det måste man säga. Och också Navarro är en målvakt som är, när hon har dagen, så är hon ju en liten katt som tar allt. Som spelsin och bollsin, om det skulle vara det som man bedömde dem på, så ligger hon absolut högst upp. Bästa kantparet har Spanien också i den här turneringen, överlägset. Man har till och med tre stycken, tycker jag. Det är som vanligt med Spanien, likadant på här sidan. Ja, de är riktigt bra. De har kanske inte den nimet-uppställningen som... Hela slaget av, men Fernandes där kom in och var grym mot Danmark. Men alltså, tror ni Spanien vinner eller? Ja, du vet ju vad jag brukar tycka om det då, men jag tror det, om de ska spela på neutral plan så tycker jag nog att Spanien är lite bättre. Det gör de ju, Claes. Det är ju vi är ungen. Ja, men ni vet ju det. Det är långt från Sernagoya här. Ja. Du ser inte det svarta berget i bak. Nej, men jag känner att det inte är riktigt neutralt, och det är väl det ni har tagit upp också. Ja. Vi kan titta på det där svenska målet, det sista mot Montenegro, hur många gånger som helst är fullständigt obegripligt att det kommer en blåsning. Han visar ju det innanför liksom för på något sätt rädda sig mot Ågren, men det måste kännas tungt, men det hade ju inte den inverkan, men vi vet ju vad som hände Frankrike liksom. Så att, Frankrike hade ju varit här annars. Ja. Det är historia nu, så är det med handboll. Man vet aldrig varför folk blåser hit eller dit, utan det är bara att kämpa på, precis som vi gör. Och nu värmer solen i december, 5 dagar före julafton. Upp med ansiktet. Det är så vi ska ta.